Engelsmannen Tony som flög in igår har lite svårt att orientera sig i den nya supporterbyn söder om Doha. Från hela världen är folk på väg hit på alla möjliga och omöjliga vis. He's got a friend coming out who's cycling from Netherlands. Just här ska 10 000 fotbollsturister rymmas. Långt ifrån allt är klart, men arbete pågår dygnet runt för att få baracker och containrar beboeliga. Tony betalar cirka 2 000 per natt och är rätt nöjd. Ingen öl, men han har gott hopp om att England spöar Iran på måndag.